här ändrar sig. Den har visat två pluppar. Ja, uppvilad. Två meter känd. Ja, skatan 10. Nej. Ska vi försöka hacka oss in i? Jag tror inte det kommer här. Jävlar vad fort det gick då. Ja. Den här kommer ju aldrig stanna ju. Det är som en finsk hiss så jävla fort. Låt jag få upp max. Kom en natt. Så. Vad var det där för våning? Ett, tror jag. Sida, som på Kjellegatan, du vet. Ta det lugnt, Sebbe. Får jag gå?